Vi läser några grekiska ekvationer till. Så vi börjar med A. Så har vi zeta. Om vi använder pi-formeln med den här så har vi pi. Lika med negativ 10. Och sen q som är 26. Så har vi x är lika med negativ 10 genom 2 plus minus roten ur negativ 10 genom 2 parentes kvadrat subtraherar med 26. Så har vi 5 positiv negativ roten ur 5 på till 2, det är 25 minus 26. Så får vi 5 plus minus roten ur negativ 1. Och då 5 plus minus negativ 1 är ju i upphöjt till 2. Så har vi 5 plus minus i. X är det ju. Nej, z var det. Jag hade fel där. Jag hade fel. Det var z. Så vårt z 1 är lika med 5 minus 1 i. Menar jag. Zeta 2 är ju 5 plus i. Tar vi b. Så har vi pi är ju 2, q är ju 10. Så zeta är lika med negativ 2 genom 2 plus minus roten ur 2 minus 2. Upphöjt till 2 minus 10. Så har vi negativ 1 plus minus roten ur 1 minus 10. Så har vi negativ 1 plus minus roten ur negativ 9. Och sen har vi här nu då. Negativ 1 plus minus roten ur 9 multiplicerar med negativ 1. Så minus 1 plus minus roten ur 9 multiplicerar med i upphöjt till 2. Så har vi negativ 1 plus minus 3i. Det är vårt zeta. Så zeta 1 är ju negativ 1 minus 3i. Zeta 2 är lika med negativ 1 plus 3i.